Välkommen till bettingen. Ja, det är... Så vill ni satsa att det är upp 200 på att vi kom sist. Ska vi se här om vi satsar... Så är det fel här. Vad nu? Så, vad sa du? 200? På att, ja, 200 på att vi kom sist. Och nu är en kolumbrin. Och sen 50 på att lufta kommer till min. Ja, perfekt. Tack så mycket!